Tja och välkomna till en ny video. Okej, jag måste bara på kepsen, för jag har inte vax i håret och då ser det ut som kom och hjälp mig och få ut mig. What the fuck. Ja. Men som ni kanske vet så har Mello dratt igång för några veckor sedan, tror jag var 4-5 veckor sedan. Andra chansen var för en vecka sedan och imorgon när det här läggs upp så är det final. Så jag har redan förberett här, så ska jag valas upp alla som är med i final för er som inte är så insatta och ändå vill veta lite. Så vi kan börja med Liz Wilder, Boris René, Lisa Ajax, Robin Bengtsson, Jon Henrik Fjällgren och Aninia, sorry för jag inte kan uttala det. Anton Hagman. Mariette, Fono, Nano, Victoria, Benjamin Ingrosso och Ove Törnqvist. Och jag har också fått med hur många som vill vem som ska vinna sånt. Eller vad de vill vem som ska vinna, skit i det. Och det är alltså Victoria som vi ska vinna. På tredje och andra plats, andra och tredje säger man kanske. På andra plats kommer Jon och Aninania, han vet inte vilken låt du tänker på. Sen så kom Nano också på andra plats. Och på tredje plats kom Robin Bengtsson och Ove Törnqvist. Jag tror det var allt för denna videon. Så hoppas ni gillar videon, ni vill kunna nå 5 likes. Så nice. Inte för att det är något typ mål. Det börjar enkelt när det är en ny start. Så glöm inte att prenumerera, gilla, kommentera här nere. Och så får ni bäst. Så, hejdå!